Hallå allesammans, det är Joakim här på Sparfilen och idag så laddar vi upp vår 100:e video på kanalen. Oj, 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 vad högtidligt det känns. Väldigt roligt att vi har kommit så här långt, att vi redan har laddat upp 100 videor. Och det ska vi fira genom att utannonsera en riktigt kul grej för er tittare att delta i. Det är nämligen så att året börjar lida mot sitt slut. Och i december månad så ska vi alltså göra en stor satsning på kanalen för att utse årets bästa spel 2012 i lite olika kategorier. Och en av de kategorierna är såklart tittarnas val. Och där kommer vi behöva er hjälp med att lista ut vilket spel som ni tyckte var bäst under 2012. Och för att vara med och delta och vara delaktig i den här demokratin så är det bara att du klickar på länken i beskrivningen. Den kommer ta dig direkt till en omröstning och där finns en lista med 30 stycken nominerade spel. De här 30 har vi på kanalen alltså tagit fram som vi tycker förtjänar att nomineras och är tillräckligt bra. Och bland de 30 får du rösta på max 3 spel. Du kan rösta på ett spel men du kan också välja att rösta på upp till 3 stycken olika. Om du är lite osäker och inte riktigt kan bestämma dig för ett av dem. Så när du har hittat dina favoritspel i den listan, de står i bokstavsordning, då är det bara att du kryssar i dina favoritalternativ och därefter lägger din röst. Vi skulle vara jättetacksamma om du ville skriva en liten kommentar sen, antingen vid omröstningen eller skicka som meddelande till Sparfilen. Lite motivation till, eller motivering till varför du röstade på det spelet du gjorde. Eller de olika då, om du röstade på flera olika. Så att vi kanske kan läsa upp dem sen när vi presenterar resultatet i en video. Så hitta dina favoriter och rösta på dem och därefter skriv en motivering så blir vi väldigt glada. Och den här omröstningen, den är uppe redan nu så passa på att klicka på länken nu direkt. Den kommer hålla igång fram till och med den 20 december. Så om det är något spel som kanske inte riktigt har släppts än så har du tid på dig att spela det. Men kom ihåg att rösta för 20 december så stänger vi alltså omröstningen och därefter så kommer vi presentera resultatet inom kort. Hoppas att så många som möjligt vill vara med här och rösta. Det är roligt att anordna sådana här saker och vi på Sparfilen kommer ju alltså utse våra egna favoriter också vilket ni får hålla utkik efter. Om det är några frågor om omröstningen så är det bara att säga till här i kommentarerna så ska jag försöka hjälpa er så gott jag kan. Men det borde vara enkelt det här. 30 spel alltså, max 3 spel som du kan rösta på och därefter så är det bara att rösta. Men hoppas att det spelet du röstar på går upp i toppen och vinner. Det är väl inte möjligt för alla i och för sig. Alla kan inte bli nöjda men det ska bli spännande att se och jag hoppas att ni vill delta som sagt. Jag ska inte dra ut på det här längre utan jag säger lycka till med röstandet så ses vi snart igen. Hej då!